Daniel Bäckström, 4-0 seger mot Moldavien i EM-kvalet här i Falkenberg. Hur låter det när du summerar matchen så här kort efteråt? Jag är väldigt nöjd med resultatet. Jag är också väldigt nöjd med stora delar av den här matchen. Vi behövde vinna. Vi har också liksom spänt bågen internt under den här veckan med målsättningen om att vi ska vinna. Vi ska göra det på vårt sätt och jag tycker att vi mosar in 3 mål i första halvlek som är helt rättvist. Vilket också gör att vi kan på ett sätt spela av den här andra halvleken. Jätteglad att Oliver räddar straffen, vilket innebär att vi får hålla nollan. Och sen att Lukas fick peta in 4-0-målet på ett fint sätt också i slutet. Jag tycker att vi checkar av många boxar. Och som sagt, vi skulle ha 3 poäng idag. Det har verkligen känts som inom gruppen att det bara skulle bli så idag. Och som sagt, när jag står här efteråt och sammanfattar så är det där vi är. Och det tycker jag är väldigt bra. Vinst mot Moldavien, snart är det dags för ny match mot Georgien. Vad väntar kommande dagar? Nu ska vi tillbaka till hotellet och sen så är det tidig avresa till Georgien imorgon då vi flyger ner dit. Vi tränar 2 dagar sen så spelar vi på tisdag. Så att det blir fullt fokus för spelarna att nu framförallt de här första 24 timmarna jobba med sin återhämtning för att sen också kunna göra vissa grejer där nere på träningsplanen. I staben ska vi sammanfatta den här matchen och sen sätta det sista kopplat till matchplanen till matchen mot Georgien. Så att vi ska jobba lite grann, men också njuta ikväll av att vi har hämtat in 3 viktiga poäng. Tack Daniel och stort grattis. Tack.